det här, var vad jag kommer ihåg, så var det här vinlistan som Olle illustrerade på det här sättet. Med hans vanliga fåglar som nästan var hans signatur. Och som de också kallar alltså Happy Birds Day. Happy Birds Day. Ja. Så, ja. Glada flaskor, champagne, andra och glada fåglar.